And now back to civilization. Allô? Allez, Jean. Ah, nej, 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 det är lugnt, det är lugnt. Vi har bara varit ute och joggat lite. Okej. Ja, imorgon då. Ja. Hej, hej. Här. Det var Ulf. Ja. Jacks nya kontakt. Ja. Vi ska hämta lite pengar imorgon. Kommer du ihåg Alberto? Ja, Tomba, ja. Ja, ja, han, ja. Ja. Så, det är lika bra att vi går hem och slaggar. Fasen, det är bilen. Ja, fan, det är på andra sidan skogen. Jag kommer. Jag ska se vad jag kan göra och fixa de här grejerna, vet du. Inga problem. Ja, nu kommer de jävla dårarna. Hej. Det är din polare då? Här är jag! Han hoppar ur! Han hoppar ur! Kom igen! Kom igen! Han är borta nu.
Fan, han rör ju på sig. Åk tillbaka. Uppenbar fälla, va? Ska vi ta och ringa Ulf då? Ja. Ring du. Det är inte första gången det här hände. Det är ingen som svarar. Man ska ju sota för det här. Ring Jack. Ja, du får fixa det. Det ringer. Åh, fan. Det är första gången det här händer, alltså. Åh. Ja, vad är det för nisse du har hittat? Ja, Ulf alltså. När vi kommer till lägenheten så är det en kille som försöker mörda oss. Ja, okej. Nej, men vi kommer. Okej, hej. Ja, de har kommit undan, son och Rob. Vad fan säger du? Ja, jag vet, det är sjukt. Ja, det är färre. De kom undan. Ja. Ja, vet vart man kan få tag i dem ikväll? Ja, okej. Okay. Ja, men du låter bra. Ja, du säger så. Hej. Du styr upp där åt mig. Ja, jag ordnar det. Inga problem. Jack! Ja? Har du något mer nummer till eller? Nej, jag har inga nummer. Ingenting överhuvudtaget? Nej, jag måste ta igen. Nej, jag har inga nummer. Det är bara ni har fått skriva ord. Vi var nära att bli döda idag. Passa igen. Ja, igen. Och vi skulle jättegärna vilja ha tag i honom. Vi tror han ligger bakom. Asså? Nej, jag har inga nummer. Bakhåll var det? Nej, jag har inga nummer här. Men ni måste ha tagit Ulf. Det är ju din kontakt. Det är helt viktigt för oss. Jag har ingen nummer. Det är ingen lek där längre. Ja, väntar du besök eller? Nej, ingen. Titta här. Kolla dig på. Stay put. Tjena. Ja. Söker Sean och Bob? Ja, jag ska kolla om de är här. Vem är det som har skickat dig? Jag vet inte vad du snackar om, jag säger ingenting till er där. Vem fan var det som skickar dig? Vad fan är det med dig? Vad vill du göra med honom? Jag tar honom alla inne. Okej. Aj, vad i helvete din jävel, aj! Jag går ut där sen. Rivjärn! Aj, jävla rivjärn! Ge det till rivjärnet! Aj!
Inte... Bob! Bob! Ja, är du klar? Ja, jag är klar. Okej. Okay. Ja, så lite. Jag vet inte hur vi sitter av nu. Jag ringer, hans telefon ringer. Jag tar det. Där är det du. Du hjälper. Ja, nu. Bob slaktar vi. Han var på. Bob slaktar. Här har du en telefon. Det drar vi då. Hallå där. Hallå. Hallå. Du kommer inte komma med timmer. Vi måste iväg snabbt bara. Sa han? Nej, vi går roligt. Nej. Okay. Fan, gör du med rubbenet? Ja, nej, det är en yrkesämne. Han snackar fort, eller? Ja, för fan. Det tog några sekunder. Han har sagt 10 gånger 15. Åh, fan. Ja, det är ju effektivt. Ibland är du riktigt sjuk på. Ja, det lärde jag mig i Colombia. Ja, de var ju inte snälla, ja. Sen gjorde jag en konstpaus, vet du, för att få dem att ta vad som hände. Så ska jag börja igen då? Ja, då säger jag adressen en gång. Ja. Då lärde vi det. Herregud. Fy fan. De jävla Jehovas nu igen. Vad är du med i jävel? Vet du vilka vi är? Ja. Ja, vad vill du mördas då? Det är på ett jobb. Vadå jobb? Har du fått pengar? Ja, jag har fått pengar. Har du pengar här? Ja, ligger i rummet där inne. Är det en väska där borta eller? Ja. Vem är det som vill mörda oss? Jag fick aldrig något namn, bara ett nummer. Är det alla pengar du har? Nej, det är bara hälften. Jag ska få resten av jobbet slutfört. Så, jag har en plan. Har du telefon? Ja, det ska nog ligga där inne då du hittar väskan. Här, ring din kontakt. Ring han. Säg att vi är avklarade och du ska möta han för få pengarna. Säg skynda på! Säg att vi är döda. Ja. Du ska ha dina pengar. Vart ska jag bestämma mötesplatsen? Ta skogen ikväll klockan 8. Okej. Okay. Där uppe. Ja, det var Ulf här. Ja, jobbet är slutfört. Ja, vi tar betalningen ikväll. Ja, klockan 8. Ja, upp i skogen. Vad fan vill du döda oss för, ha? Vad fan har vi gjort dig? Fan, de var skyldiga med pengar. Ni skulle ju bara skrämma dem, så ni fick ju inga pengar. Va? Vad menar du? Va? Ha? Vilka då? De kommer ihåg dem, som ni skulle få skugga åt mig. Ha? Det var min kusin, och ni skulle bara skrämma dem ju. Inte döda dem. Är det pengarna då, ryggsäcken? Ja, det är pengar i ryggsäcken. Vad fan ska vi göra nu då? Nu ska du veta en sak. Man lejer inte folk för att döda oss bara för att vi gjort bort oss. Förstår du? Ja, för denna gången, Jack. Vi kommer tillbaka sen från Colombia. Vi tycker om dig, Jack. Vi gillar ju dig, vet du. Ja. Får du sitta här ett tag? Vi gillar ju dig. Vad är väskan med pengarna?